Idag så gör vi det här. Din jävel. Har du fått på en stor? Nu ska jag inte tappa denna som jag har gjort med de två senaste. Vi har mätt ut innan på att vi ska fiska på 55 meter. Sitter. Nu vill vi se att du tar en till fisk då. Ska vi se om jag tar en till fisk? Fin bra. En smäll. Smäll av en bropike. Så fort vi ska filma. Och du har fisk, Givri. Du har också fisk. Nu har jag fisk. Alltså, vi kan inte ens filma. Modernt mete skiljer sig lite från andra sorters fiske. Istället för att försöka få en stor fisk som väger mycket vill man att alla fiskar man får ska väga så mycket som möjligt tillsammans. Det behövs ganska mycket utrustning för denna sortens fiske. Det är den stora nackdelen, men den stora fördelen är att det är så himla kul. Särskilt om man kan pricka rätt som jag tror att du kommer göra idag. För runt om hela sjön här så är det mycket åkrar. Och på åkrarna så gödslar ju bönderna med gödsel och gödslet rinner sedan från åkrarna ut i sjön vilket ger sjön mycket näring och det tycker mötten och braxen om. Utrustningen är ju en hel del som ni ser här som man behöver för att fiska detta. Till att börja med har vi en metestation här som man sitter på, skönt och bekvämt. Så här. Och fiskar så kan man bara kötta in möt och brax snabbt för det ska gå effektivt. Ju effektivare man fiskar, desto mer fisk kan man fånga. Detta är mycket, mycket, mycket vekare än de styva jerkspinnarna. För när man fiskar så här så känner man inte när fisken hugger, utan man tittar på toppen. När fisken hugger så tar den tag i linan och då ser man där på toppen att den håller på och vickar fram och tillbaka. Och då tar man upp spöet och gör mothugg. På linan så har vi först en tyngd här, det blir 30 gram. Sen längre ner så har vi en krok och på kroken så kommer vi sätta mask och maggot. Här har vi ett bord som gör att man kan fiska mycket mer effektivt. På bordet så har jag först en tång som man kan använda och snabbt kroka av fisken om det skulle behövas, om fisken har svalt. Sen har jag också bete, en burk med maggot och en burk med mask. Här har vi en sak som kallas keepnät. Och i keepnätet så kommer vi sedan att slänga i alla fiskar som vi får. Till sist så har vi en håv som man smidigt kan håva de stora fiskarna i. Så mycket utrustning behöver man. Och man behöver till och med mer utrustning för innan man börjar fiska. Som vi ska göra strax så ska vi mäska och det visar jag hur man gör nu. Nu har vi kommit till en väldigt svår del. Vi ska nämligen skjuta ut de här bollarna. Detta är mäsk heter det. Med mäsk så kan man få fisken till en mer koncentrerad yta. Vilket gör att man snabbare får napp. Och detta är väldigt svårt. För just nu så ska jag skjuta ut de här bollarna som är ungefär lika stora som clementiner. 50-60 meter ut där vi kommer fiska. Och det svåra är att få dem på ungefär samma ställe. Men jag ska försöka och med till hjälp så har jag en slangbälla här. Så det är bara sikta och så tar man ett märke där ute. Just nu har jag en telemast. Så tar man och den blir bra. Sen ska man skjuta ut en till. Och sen brukar jag skjuta ut ungefär 15 bollar som är ungefär lika stora som clementiner i början. Så då gör jag det. Och efter det så kommer jag att börja fiska med Edvin. Och det ska bli kul se om man kan få någonting idag. Där har vi första fisken för idag och den drar. Är det en brax? En brax, ja. Det var en brax. Om man har otur så kan man få in ett möttstim. Men nu verkar vi ha fått in en fin brax här. Så fort man får en fisk tar man den och sen slänger man ner den i keepnätet och fortsätter fiska. Nu vill vi se att du tar en till fisk då. Ska vi se om jag tar en till fisk? Visa det.
Då har jag siktat in på den där stolpen där ute som jag sedan mäskat på. Sen kastar jag ut här. Som ni ser här så är det ett klipp här. Då bara sätter man linan. Vi har mätt ut innan på att vi ska fiska på 55 meter. Och hemma. Men... Och sen sätter man in linan här. På det sättet så hamnar alltid betet på samma ställe. Alltså på det stället man har mäskat. Och sen så tittar man på spötoppen. Ser jag där. Och sen när spötoppen börjar vibrera. Eller råka. Eller till och med slacka upp. Så vet man har fisk. Och det gör det faktiskt nu. Så då tar jag... Jag mothugg och tar upp en brax. Det ska gå snabbt detta så det är bara att veva upp. I med den knipnätet. Och sen är det bara kasta ut igen och köra. Så kör vi. Edvin? Ja? Nu såg du hur jag fick en fisk där. Ja. På första kastet. Ska jag också visa vad jag menar? Nej, det ska du inte, för jag har fisk. Så jag är på toppen här när vi vibrerar. Ser ni där? Då vet man att det är en brax. Och nu blir det slaklina. Då är det brax. Då har vi en skaple här. Bra, Tobbe. Tack så mycket. Denna har någon gädda tuggat på. Jag ska filma. Jag kan ta över. Det är brax i helvete. Tar du? Den brax. Den är skapliga faktiskt. En sån där. 8 hektos. Det är kul att drilla. Den är stor och inte stor för att vara en brax, men stor för att vara här. En av de större idag faktiskt. Än så länge. Fin brax. Mm. 9 hektar. I med i nätet här. Jag vill bara kasta ut och ta en till. Ska jag sätta på mask. Så tar jag 3 stycken såna här hästmasker. Ungefär. Och sen när jag satt på dem så tar jag en maggot här som så de inte ska flyga iväg lika väl. Med ett maskstopp. Jag vill bara kasta ut sen. Perfekt. Det är fisk på nu. Mött. Är mött. Surfmött. Surfmört. Vad är ett tekton? Nej. Lite mört. Kör man av den fort. Nu märkte att jag fick ett möttnapp här. Denna sjön, Ralången, är väldigt, väldigt grund. Det är ungefär, där vi fiskar där ute 60 meter ut, är ungefär 2 meter. Och nu har jag fisk, vänta. Sitter den? Jag hinner inte ens prata klart innan den nappar, den brax igen. Ja, den men jag märkte här innan att... Innan nu. Vad sa du? De jag braxade innan nu. Men jag märkte innan att det var ett möttnapp. Och... Mötterna, de håller sig ganska nära ytan, så om man precis kastat det ut och sen så ser man på direkten att det börjar vibrera korta små i toppen där, så vet man att det är mött. Det är en brax. Men nu hang det sjunka ner till botten. Det är en brax. Det är riktiga märken på denna. Har fått sin smäll. En smäll. Smäll av en grov pike. Ja, det är en brax. Jag hugger hela tiden, men inte mycket. Det är en brax. Kolla. En fin brax. En sån här dammsugarmun. De ska kunna gå ner och äta så på botten. Så har de sån mun. Ser lite kul ut. Nappar på riktigt bra nu. Nu har jag den här. Yeah.
fisk. Sitter. En brax till, såklart. Det är inga mörter här nu. Det är bara brax. Bara brax i. Vi har fått in ett fint brax. Nej! Ja, ut igen och ta nu. Inte så svårt. Nu är det så att man har fiskat ett tag. Så tar ju med sig slut där ute, så man måste hela tiden underhållsmäska, heter det. Och då skjuter man ut typ 3 bollar i taget. Och nu har jag fisk, såklart. Och den är fin. Ja, jag kan förklara klart med dessa drillar. Det nappar seriöst, så nappar det hela tiden idag, vi har prickat rätt. Det är så jäkla kul. Men underhållsmäskning, om man inte underhållsmäskar så försvinner braxen från platsen. Så kanske var 20:e minut, var halvtimme, ska man kasta ut typ 2-3 bollar. Det är fin brax. Då kastar man ut 2-3 bollar. Och på det sättet så håller man kvar braxstimmen. För om man väl fått in ett braxstim så är det bra att de är kvar. Fin brax. Tog när jag skulle underhållsmäska. Där, Erwin. Jag sa att du hade fisk. Det satt en liten brax där. Men så liten är det väl ändå inte? Nej, typ 8 hektar. Sådana som vi alltid får. Sådana vi har många av nu. Det som är bra med 8 hektar sådana är att de går ganska snabbt att få in. Och de väger ganska mycket. Och på det sättet så bygger man upp vikten snabbt på alla fiskar man får. Nej, inte riktigt. Det var lite mindre. Ja, men ändå. Den är fin också. Den bygger. Den bygger vikt. Den bygger vikt. Du, vet du vad? Har du den? Ja. Vänta så ska jag ta den. Ta en stor nu. Sjukt. Så fort vi ska filma. Du har fisk, Givet. Du har också fisk. Nu har jag fisk. Alltså, vi kan inte ens filma. Vänta, jag gör så här. Jag gör så här. Titta, liten brax. I med den keepnätet. Ge mig kameran. Byter vi kameraman. Det är jag kameraman här. Kör Edvin. Go. Ja, det är en brax. Det är sjukt fiske. Man hinner inte kasta i förrän det sitter en brax på. Fint dubbelhugg. Fint dubbelhugg. Direkt oss. Vad tycker du om den här sommarkvällen? Väldigt vackert. Det är fint. Det är skönt att sitta ute. Lite annorlunda mot gäddfisket. Det är så här typ 30 grader, eller typ 20 i alla fall. Och klar himmel. Och braxen hugger i varenda minut. Alltså gäddfisket, då fiskar man i november när det är svinkallt. Eller i mars när det är svinkallt. Och här när man ska fiska brax så sitter man en fin sommarkväll och fiskar när det är skönt väder. På det sättet är ju braxfiske roligare. Ja. Skönare. Ta en stor nu. Ta en stor mött. Nej, det finns ingen mötta. Här fick vi dubbelhugg. Och sådana här små braxar som är typ vitaktiga, lite beige, kallas för skimmes. Och sen har vi sådana här riktiga braxar som börjar bli lite, eller börjar bli, den är väldigt brun. Och det är riktiga braxar. Skimmes, lite mindre braxar, större braxar, braxar. Titta munnen här. Jag står med. Titta munnen. Ja, nu släpper vi den. Kör vi igen då, får ett dubbelhugg till. Exakt. Nu är det fisk. Filmar du? Jag kan filma och ta en fisk. Ja, den sitter. Behöver du hjälp eller Edvin? Det är en brax. Behöver du hjälp? Ja. Vänta då. Är det lätt att filma och fiska? Det går. Den är fin. Ja, jag tar den. Hej. Den är på. Den är kvar. Jag tror inte jag fiskar också. Jo, det har du. Nej, nu. Jag slackar till bra på din lina. Titta, så här ser det ut. Det är en stor brax. Så här ser det ut om en brax som hugger. Det blir slackhugg. Så är det inte spänt för 5 öre på min lina. Är den fin? Skapligt tror jag. Han drar i alla fall. Ja, den är fin. Den är fin. Nej! Vad håller jag på med? Din jävel. Har du fått på en stor? Nu ska jag inte tappa denna som jag har gjort med de 2 senast. Den ser stor ut. Ja, jag vet. Den har inte synts än. Jag vet inte. Den känns stor.
Den, oh! Ja, den är, nej, det var inte så stor. Nej, det var inte så stor ändå. Vänta, jag hovar. Kämpe! Tack, Tobbe. Varsågod. Nu tappar du inte den. Nej, det var snygg färg på den. Lite guldig nästan. Mm. Fin. Fick Tobbe en fin brax igen. Jag hugger hela tiden så. Inget ovanligt. Skaplig bit. Egentligen är ju det här småbrax mot... Man, alltså, vad, det är skillnad mellan nu, mellan folk som specimenfiskar och det nu att vi får så himla mycket. De som specimenfiskar, de får ju inte fisk hela tiden. Jag har huggit på mitt spö. Ja, men... Bars of steel over stones as I walk with the sun in my back. And though the heart needs come close, I wear my clothes so black. It hurts like hell in my bones as I run away from my fears. I drown in my crying soul, but the sun keeps drying my tears. No. På den sista fisken för dagen. Och det blev en brax på en sån där vanlig storlek vi har fått idag. Sista braxen. Lägg i den där i. Så. Alltså, det har varit riktigt kul idag. Vi har fått hur mycket brax som helst. Och det är nu man kommer till det roligaste, nämligen ta upp braxen och keepnätet och se hur mycket man faktiskt fått. Och jag lovar, jag tror vi har över 30 kilo brax på bara 6 timmar av fisket ungefär. Så det är riktigt kul. Vi tar de här bortåt. Är det tungt? Ja. Fy fan. Är det tungt eller? Ja. Du kommer inte orka det här, Tobbe. Är det tungt? Fy fan. Det är nog lite fisk där. Jag orkar inte. Det där var över 50. Det är över 50. Fan. Det är över 50 alltså. Alltså jag orkar inte. Är det så tungt? Ja. Oh. Det måste vara över 50. Vi lägger, de här i. Alltså ni alltså, förstår ni hur mycket fisk det är? Jag orkar inte bära det. Jag orkar inte dra det. Det är egentligen 70 kilo. Nej, de hoppar ju ur. Det är helt måste ta ut lite brax. Sjukt. Så, är det fel för mig att ta ut lite braxar? Ja, nu hjälper det går inte. Lite. Till skillnad från gäddfisket så kan det ibland vara riktigt bra att ta upp fisken. Det kan nämligen till och med beskrivas som fiskevård. Runt om hela denna sjön så är det fullt med åkrar och när bönderna sedan gödslar så kommer det massor med näringsämnen ut i denna sjön, vilket gör att vitfiskbeståndet bara exploderar. Det är till och med så att länsstyrelsen här, de vill att man ska ta upp fisk för det är ganska syrefattigt har det blivit på grund av all vitfisk som går runt på botten och böcker upp massor med döda växter och så. Så då, man ska ta upp vitfisk här och det är det vi har gjort nu, till skillnad från vad vi brukar göra. Fiskevård, som sagt. No hate, utan det är bra för denna sjön och ta upp fisk. Här ser ni ett par braxar som vi har fått och ingen fisk får ju komma till spillo. Så nu kommer vi att paketera alla fiskar i påsar som vi sedan kommer ha till kräftbete. Allt måste tas tillvaras på. Nu har vi precis vägt fiskarna och det var mycket, mycket mer än vad vi trodde. Det är så himla häftigt. Jag har aldrig fått så mycket vitfisk innan på så kort tid. Vi har fiskat 6 timmar och vi har fått 57 kilo fisk. 57 kilo, det är hur mycket som helst. Och det är ungefär 30 kilo per person. Tappar det konstant, vi prickar rätt. Det är gäddfeber, fast det är braxfeber istället. Cool. Nu ska vi åka hem. Och det blir lite sent idag, men det är tur att det är sommar.
Nu ska vi åka hem och sen ska vi fiska abborre imorgon, så här ses vi.